Fan, kommer du till LA på midsommar eller? Shit alltså, det vore jävligt kul. Ja fan, jag måste bara kolla upp lite grejer i så fall med barnen och sådär. Fan, ska... Men ja, det vore ju... Fan, det vore skitkul. Ja, precis. Ja. Ja, men alltså, jag har ju typ huset för mig själv också då, så att det är så här. Om du vill så kan du slägga över oss mig och så. Ja, fan, okej. Okay. Ja, fan, det vore grymt alltså. Jag måste bara... ja, men så här, kolla upp lite grejer då, men... alltså, jag tror det. Alltså, det... Ja. Ja. Ska man kolla upp det då? Ja, kolla upp det då, snart. Ja, men jag ska för fan. Precis, man ska kolla upp det skitsnart. Precis. Aj! Fan, ta lugnt. Shit, alltså. Nej, men jag lovar att jag ska kolla upp det på en gång. Ja, men det är bra.